duga och den är röd och vit och gjord för mig. Och bredvid första kvisten två björkar buga, vid källan blommar små förget mig ej. Där finns det en tippa och en vacker beså och ett litet hus. Kan någon levande jävla själ förklara för mig varför innerst in i glödheta helvete vi ska behöva ligga inkallad i denna satans jävla skithåla? Trist ut i obygden, din jädrans norrlandspölse. Det här är ju skönt omväxlande, vet jag. Tidiga morgnar och en härlig tjock kamratande. Ja? Slipper vi fruntimmer så får vi käka pölsa varenda dag. Det är regeringens och generalernas uträkning att hålla folk i beredskapen så att de vet vad de har oss. Håll käften! Det var du som frågade. Ja, jag bad inte dig att svara. Det är själva fan att du ska komma tillbaka också. Men det är klart, du är så jävlig så du kan inte ha det ens på arbetsläge, din satans bolsjevikslusk. Hörru, ge fan i mig, säger jag! Kan du inte sluta hålla på så här jämt? Och allt helvete svär ihop sig på en gång. Sån här vintern är ännu kallare än förra år. Näsborrarna fryser ihop. Kylan har varit svår i hela landet och det är inte bara Stockholm som har haft det besvärligt. Ännu värre har det varit i Skåne, där även i år kölden och snön förorsakat svåra rubbningar i trafiken. En olycka kommer som sagt sällan ensam. I år har vi inte bara kallt, vi har också ont om kol och kost. Därför har vi fått ta till torv och ved som bränsle till våra bostäder och hyreshus. Kolfirmorna levererar veden, men som det är ont om plats i hus byggda för oljeeldning har veden fått staplas upp på gårdarna eller helt sonika vräkt ut på trottoaren. Under beredskapen var förhållandet mellan officerare och manskap inte alltid så gott. Det fanns kvarlevor från det gamla klassamhället. Så kom det sig att den snällaste karen i förbandet, jordbrukaren 107 Andersson, under en inspektion blev offer för en överstelöjtnants dåliga humör och brutalitet. Och att 107an kom att figurera i militieombudsmannens årsberättelse. Den enda gång 107ans öde och person uppmärksammades i tryck. Hur den inspektionen gick till får vi se. Både som överstelöjtnanten och som 107ans befäl och kamrater upplevde det. Det var 107ans eget befäl som sedan anmälde överstelöjtnanten. Överstelöjtnant! Sjunde kompaniet utom tredje och tunga pluton enligt lämnat styrkebesked. God dag! Kamrater! God dag! Kapten! Var är den där stora huvuden där borta? Då överstelöjtnanten varseblivit värnpliktige 107 Andersson hade han omedelbart anmärkt på att Andersson ej stått stilla samt brutit ut i skällsord och svordomar. Överstelöjtnanten hade gått fram till Andersson och i det han med vänstra handen fattat om Anderssons ena överarm med högra knutna handen slagit Andersson omväxlande i ryggen och bröstet. Överstelöjtnanten hade därefter med högra handen bakifrån fattat tag i 107 Anderssons ena axel samtidigt som han satt sitt ena knä mot Anderssons ryggslut för att räta upp Andersson. Denne hade under tiden sökt upplysa överstelöjtnanten att han... Dr. Wiklund har skrivit intyg åt mig. Det är så att jag förra året sa Dr. Wiklund... Ja, här ger vi fan i Dr. Wiklund! När det kommer deras i vakt, då jävlar i namn ska ni stå i vakt!
Hur många gudförbannade intyg doktor Wiklund eller doktor Pettersson har skrivit ut? Värnpliktige 107 Andersson hade under tiden sökt upplysa överste löjtnanten att han vore verkbruten och därför ur stånd att sträcka på kroppen mer än han redan gjort. Överste löjtnanten hade ej tagit hänsyn till detta. Han hade inför förbandet utbrustit: fy fan! Att en svensk soldat kan se ut på det sättet! Överstelöjtnant, sjunde kompaniet utom tredje och tunga pluton enligt lämnat styrkebesked. Goddag! Kamrater! Goddag! Överstelöjtnant! Kapten! Vad är det med den där uven där borta? Inspektionen ägde rum under anbefalld ökad utbildning av personalen med beaktande särskilt av kravet på disciplin. Vid inspektionen observerades att en man som senare befunnits vara 107 Andersson flyttat sig oaktat truppen stått i vakt enligt order. I anledning härav granskade jag 107 Andersson närmare och observerade då att denne ej ansträngt sig att intaga föreskriven enskild ställning. Andersson hade sålunda icke gjort något försök att draga tillbaka axlarna, utan skulderbladen hade skjutit ut från ryggen. Andersson hade heller icke kunnat hålla händerna på föreskrivet sätt. Härtill kom att Andersson åsidosatt bestämmelsen om absolut stillhet under givakt. Jag har varit in på lasarettet. Doktor Wiklund har skrivit ett intyg åt mig. Det är så att jag... Förra året sa doktor Wiklund... Nej, vi fan i doktor Wiklund! När du kommenderas i vakt, så jävlar när man ska du stå och se i vakt! Det är många förvandlade intyg som doktor Wiklund eller doktor Pettersson än skrivit ut. Och jag hade då känt det som en oavvislig skyldighet att ingripa. Det äger ej sin riktighet att jag skulle ha kallat 107 Andersson jävla drulle. Kan du satans drulle inte rätta på ryggen? Men det är tänkbart att jag kan ha fällt ett yttrande av innebörden att Andersson visat en jävla drullighet. Fy fan! Att en svensk soldat ska se ut på det sättet! Regimentskrigsrätten meddelar att då det är utrett att överstelöjtnant Bergenhök dels i anledning av missnöje med värnpliktige 107 Anderssons uppförande förlorat behärskningen. Det här ska han få fan för. Dels i avsikt att rätta 107 Anderssons kroppsställning tilldelat Andersson åtskilliga slag på vänstra axeln och i ryggen. Prövar krigsrätten skäligt. Döma överstelöjtnant Bergenhök jämlikt 90:e, 91:a, 96:e och 130:e paragraferna straffrätten för krigsmakten. Att för våld och missfirmelse av 107 Andersson bristande i anständigt uppförande undergå disciplinstraff av vaktarrest i 15 dagar. Ska du sätta av dig när vi sticker? Nej. Det är skit dig. Ingen idé. Hoppa upp nu för fan så vi kommer väl av. Varför ska du med? Jag ska med rekvisitioner. Hämta medicin till läkaren. Jag ska köra 200 kilo skitiga kalsonger.
När vi kommer fram, då blir det nog sjuhelvetes fel på den här bilen. Blir det? Ja, det blir det. Den jäveln gått att få igång på hela natten. Va? Inte? Nej. Ja, nu står det still i min skalle alltså. Är det gengasaggregatet som inte som strejkar nu då? Gengasaggregatet som strejkar? Ja. Träskalle, det är vi som strejkar. Vad fan ska vi åka upp och vända på en femöring för? Va? Ja. När vi kan passa på att slå runt i stan, ta en bläcka och ha lite latcho. Det vet inte fan när vi får chansen igen. Det är bäst att passa på oss. Så när vi kommer fram, ja, då går bilen sönder. Den breder ut sig. Trasigt. Det går sönder hela skiten. Ja, ja. Fint. Ja, det här ska ni ha med samma förstås. Ni ska vara tillbaka ikväll. Ja, just det. Ja. Ja, det är klart. Så bråttom är det ju inte. Jo, ja, det är klart det är det ju. Ja, jag menar... Hur ska ni ha det nu egentligen? Ja, det är vår lastbil som har gått sönder, så vi måste reparera den innan vi kan fortsätta. Ja, det är min kompis som kör, va? Och han vill att det ska gå sönder bara för att han ville stanna kvar här i stan och slå runt. Jag förstår. Det är bara en. Ja, här sitter vi och tittar efter våra ringfingrar. Det är kanske lika bra att vi visar upp dem. Ja, jag är också förlovad. Mm. Länge? Två år. Alltså. Nej, jag är alldeles färsk. Det var nu ihop med inkallelsen. Fast ja, vi har varit och tittat på våning och bestämt oss. Men så, ja... Men det är ju krig och mobilisering. Mm. Ingen fest precis. Nu vet man inte hur länge man kommer att ligga det här. Det känns lite kymigt. Dagarna bara ser sig fram till ingen nytta. Är fest man också? Jag slut på cigaretterna. Och det är stängt där borta. Vad tokigt. Får jag ta en annan? Ja, det är klart. Tack. Ja, min fästman han är medicinare och han är inkallad i andra hemmen av landet. Jaså? Ja. Bara på 2-3 dagar så blev det så här. Förr var alltid mycket enklare. Man kunde bestämma sig och göra upp och... Så på ett enda kick. Så man är tvungen att förlova sig illa kvickt, eller vadå? Nej, det var inte det jag menade. Nej, men varenda detalj av ens liv blir plötsligt annorlunda. Ja, man kan inte vara tillsammans, man kan inte bestämmas för en våning. Man vet ju inte var man är nästa vecka eller nästa månad. Eller nästa år. Ja, jag tycker det är rätt ruskigt. Ens liv utspelar sig inte längre som man har tänkt sig. Ja, det är väl den där Hitlers fel egentligen. Jävla Hitler. Oj då. Ja, förlåt mig, en flicka får inte svära. Men jag brukar faktiskt säga så till spegeln varje morgon.
Nu får vi kaffe i alla fall. Det känns lite kymigt att ligga här och få kaffe medan det där porträttet tittar på mig. Men du har väl porträtt på dig någonstans, va? Känns det bara kymigt därför att det står fram och syns? Och en enkel reaktion. Nej, det är så klart, men... Jag vet inte, men jag tycker det känns lite fel. Konstigt. Ja. Om en stund så har det i alla fall gått och sen så behöver du inte komma hit mer och känna dig kymig. Vi säger det. Mm. Gud vad gott! Hopp. Kanske inte vi som vi har varit gifta i flera år. Så vi är på väg att börja gräla också. Ska inte vi ses någon mer då? Varför skulle vi göra det? Men du, vad gör din... Det här porträttet som du har undanstoppat, vad gör det för någonting? Ja, det är en flicka som du. Yrkesarbetande. Hon jobbar på bibliotek. Och du är byggnadsingenjör? Ja, jag är byggnadsingenjör. Precis färdig. Och nu är jag stabsfurir. Håller på med saker som inte intresserar mig ett dugg och som är totalt meningslösa. Och träffar flickor i närmsta stad? Nej. Bara dig. Tror du att det kommer att vara länge? Vadå? Vår bekantskap? Nej, jag menar kriget. Ja, alltså just det här kriget med Finland måste väl ta slut snart, men Hitler ger sig väl inte bråraske, kan jag tänka mig. Jävla Hitler. Ja, det blir väl så här ett par, några år nu. Hallå? Ja, som du och jag. Små korta möten, ganska meningslösa. Från morgon och till kväll, god dag, adjö. Vem var hon? Vem var jag själv förresten? Hälsa morsan. Svante, lilla folk. Men du, varför har du inte halsduk? Jag hade nedpackat. Du måste stiga till stationen. Men du kan ju förkyla dig, lilla kung. Kom nu då, så går vi hem. Hur mår du då? Mår du bra? Jag har
Vi kan ha bokhyllorna där. Och så ett skrivbord jag sett, det är stort, men vi kunde få in det. Kan sitta mitt emot varandra eller på varsin ände. Så sover vi där. Och på våren så dukar jag morgonkaffe på balkongen. Underbart. Du, kan jag möjligen få undersidan på frallan? Du, förresten, hur har du med brödkuponger? Jag har sparat en massa åt här i plånboken. Ja, du vet, inte så noga på landet med kuponger och sådär. Du ska se, kompisen, 111, han som, ja, du sov i tåget. Han hade det var en hel binge köttkuponger som han hade, som man skulle byta mot en massa sprit. Här har jag dem. Där. Kan du smaska i det vinerbrödet ett par veckor? Vad säger du? Jo, jag säger att du kan du smaska i det vinerbrödet ett par veckor. Vad säger du om det här? Jo, det är väl fint det här. Vi kan väl tänka på det. Du slår dig ifrån dig. Nej, det gör jag inte. Slår mig och allting ifrån dig lite. Det har du gjort hela tiden. Det känns bara lite upp och ner. Vänta och vara tillbaka på en vecka så här. En veckas permis förbannat dumt egentligen. Ligger man inne så lika bra att ligga inne. Du har ju snäll sagt mot mig. Jag har ordnat en riktigt trevlig permission åt min fästman. Det är ingen idé, jag ringer återbud till det där mötet ikväll. Men du, låt bli att ta allt så förbannat allvarligt. Ja, men det kan du väl fatta att det känns vimsigt att komma ner så här på en vecka när man inkör den där tristessen. Man hinner inte ställa om sig till vare sig det ena eller det andra. Det är inte ditt fel, det är som det är. Det är lumpen, det är kriget, det är Hitlers fel, vet jag. Jag får ingen grepp om det längre. Du har ändrat dig. Ja, men sluta i himmelens namn, alla analyser och förklaringar. Prata inte mera om det. Skärta! Ja, förlåt att jag säger det. Man ska inte prata ut om saker, bara motiga. Tiga om saker. Bara bita om pipskaftet och tiga. Ja, ibland vet du. Vad fan, låt oss bli dumma nu. Vi kan väl gå och sätta oss på konditori, va? Ja, nej för sjutton, jag har ju sparat en massa pengar. Vi kan gå ut och fira lite grann. Sen har jag köttkuponger också. Ja, men jag ska ju på det där dumma ikväll. Ja. Ja, men du, alltså lite med en kaffe och vinerbröd kan vi i alla fall få i oss innan du ska gå. Okej. Okay. Du får bestämma om vi ska gå. Jag har glömt alla ställen. Bara vi kan få lite... bara vi får lite vin till någon dumrätt som vi alla inte äter upp. Bara tänk på att vi är vi. Innan du blev inkallad så var det vi två. Vi. Det verkar som du inte bryr om oss längre. Men herregud, det är ju precis det. Jag försöker sitta här och försöker säga hur det är när man ligger där uppe i urskogen. Träffar en massa andra också. Vadå, varje morgon träffar jag... bortåt 40 andra grabbar och på en dag kanske 100. Så. Ja, det har du ju alldeles rätt i. Du behöver inte låta ironisk, du vet vad jag menar. Jag undrar väl större chans att du träffar någon annan här i Stockholm än att jag skulle träffa någon i Värmland. Ah, fan, nu sitter jag på att bli dumma här nu. Jag måste gå nu. Ja, det är tvunget då. För 3 timmar sedan upp den där våningen som du inte ville ha oss, så sa jag att jag kunde ringa återbud, men du ville inte det. Och nu är det för sent en halvtimme innan. Ja, vilka är det som ska på det där? Ja, det är klart, det har inte jag ju något att göra först. Bäst vi går där, va? Bara bråka. Jag följer med dig ut så betalar jag sig. Tomt. Vänta. Ja. Jag ringer dig imorgon då. Nej.
Det är till dig. Till mig. Vem i helskotta kan det vara som vet att jag är hemma? Det vet jag. I kället. Hallå. Hej! Tjena. Ojovas. Ja, det är jämna plågor. Friden, freden, slipsen i höjden. Jaså, ja. Ja, det är inte utan att man börjar längta tillbaka till myren och grabbarna. Nej. Vänta. Du, det är den här... jag måste ut och hjälpa en av grabbarna. Den här överstabsfuriren som jag tar. Hinner inte ni träffa varann tillräckligt då? Ja, det är nog... han råkar ju nå trassel han har, vet du. Alltså? Bli inte purken nu, alltså. Vi kanske kan komma hit ett tag efteråt sen. Ja? Du! Ska vi inte ta och ringa efter grisen? Ja, han kan behöva komma hemifrån mamma ett litet slag. Ja. Ja, jättefint. Har du numret? Ja. Då ringer jag till honom sen. Ja. Skönt. Fint. Var är du någonstans då? Ja. Då kommer vi dit. Japp. Håll ut bara. Japp. Det är väl inte bara för att vi ska hjälpa den där studenten heller, va? Det luktar det där. Nej, men du. Vi ska bara... vi tar med en liten kille som bara får sitta hemma hos sin mamma hela permisen. Ja, jag ska idka lite välgörenhet. Ja, vi har börjat gnata på varandra. Det är kanske lika bra att vi är ifrån varandra. Ja. Alltså, du ska ha permis mitt i permissionen nu. Bli inte sur nu bara för att jag går ut med lumpakompisarna. Ja, det gör vi. Ja, jag ska försöka att komma ifrån. Ja. Ja, hej, hej. Jo, mamma. Kom och sätt dig här nu, så ska vi titta. Här har vi... mjöl och bröd. Det är dina kuponger och mina. Här har vi risgryn och potatismjöl. De tar jag hand om så. Jo, mamma. Här är kaffe och te. Jag har bytt till mig kakao och te för barn. Ifall att du skulle vilja ha en kopp choklad någon gång. Så där. Det här jag dyker prisnedsättningskupongerna för mjölken. Här har vi matfett och grädde. Där är det. Det här det är äggen. Och här har vi kött och fläsk. Jo, mamma, jag skulle ut med några kamrater ikväll. Asså? Men jag hade ju tänkt att vi skulle sitta här och få ordning på korten. Du, vi skulle ha så roligt. Bara du och jag. Jo, men... Svante. Men jag har ju lovat dem att komma. Ja, ja. Har du det så är det väl ingenting att göra åt. Och jag vill sitta här ensam och göra så gott jag kan. Men du, det är väl trevliga pojkar, dina kamrater? Ja, de är hemskt trevliga. Du kommer inte hem för sent, Svart. Nej då. Och råka inte ut för några dåligheter. Ja, var ska du någonstans? Ja, vi ska på konditori. På restaurang? Nej, men Svante, du aktar dig väl. Och så kommer du inte hem för sent. Hej då, mamma. Ja, men du vet att du kan råka ut för saker om Nej. Du inte ser om. Ja då, mamma. Ja, men... Hej, hej. Ja. Thank you.
Fy fan, vad lite bökigt och trassligt. Har du rotat in det för? Ja, det kan man säga. Ganska upp. Du är inte den enda. Och du är inte den första och inte den sista heller. Ja, det hjälper ju inte mig. Det reder sig sånt där. Det gör allt. Ja. När du sitter och grunnar som värst på vem du ska välja. Brukar du dyka upp en tredje front. Sen har jag glömt alltihop. Ja, det handlar faktiskt inte om såna här. Vad som är på såna här ställen. Det förstår jag att förvirringen här rör sig bara bättre tack. Inte såna här halvmasker. Menar inte så, va? Det är liksom lite allvarligare åt bägge hållen. Det är alldeles in i helvete allvarligt, alltså. Vad är det som mest allvarligt? Ja, du vet. Sonja, va? Min fästmö. Ja. Ja, det är hon som betyder allt för mig, liksom. Ja, och nu? Ja, och nu har du halkat in en till i bilden. Ja, just det. Det är det brukar göra sig. Men det reder sig det också. Skål på. Ja, kommer! Kom och sätt dig. Ja, rör på pedalerna. Det är ingen semesterhem det här, jävla hösök. Kommer! Vad fan har 102an håller hus någonstans, va? Vad har kommenderat uppställning för en timme sen? Ha? Ska lära 102an att gå och dra benen efter sig, va? Det är straffexercis! På nalen det! Jävla slöfång. Ledig upp! Välkommen. Det var ett par friska här. Var det möjligt att komma härifrån? Nej då. Jo, det var det förresten. Mm. Min mamma är alldeles förtvivlad över att jag är inkallad. När jag är hemma så vill hon helst på att jag sitter i en länstol hela dagen. Ja, det är jävligt bökigt med kvinnokärlek. Den saken är klar. Nu jävla börjar övningen. Hovmästare! Service! Ja, du är då. Får vi titta lite på matsedeln? Ja, vad har ni kuponfritt? Det står där. Ja, grisen läser. Kråka, silverräv, grävling. Nej, fy fan. Titta höger upp. Knorrhane, fjärsing. Är det djur det? Det är fiskrätter. Oj då. Uppskattade, goda. Mycket delikata. Oj då. Verkar nyuppfunna, tycker jag. Ja, jag har aldrig hört talas om det. Vad heter de igen? Knorrhane, fjärsing. Låter ju som skällsord. Hör du det, din jävla knorrhane? Det är den sneva prisregleringen för man säger vanlig fisk som gör att de verkar konstiga. Men vårt kök har gott rykte. Okej, kör till då. Där kör en knorrhane. Det är alltid något att berätta för kompisarna när det kommer upp i vismärken igen. Vad önskar henne att dricka? Ja, två vita, en brun och La Paloma. Förlåt? Två femmer jägarbrännvin på direkten och som folkkonjak bredvid. Ska orkestern spela La Paloma? Ska det vara så jävla svårt att fatta det? Nej, nu får jag lugna ner sig lite här. Ja, jag bara latchar lite grann. Vi är lite på örat. Ja, visst. Vi är nere i stan på permission. Roligt, roligt. Vi ska försöka uppföra oss. Vad önskar jag? Samma här. Jag ska inte ha någonting. Jo, grisen. Du ska tapa supar ikväll. Ja, visst. Kom igen. Hutta djur. Ja, kör samma för lillgrabben. Och så sätter vi lite fart, va? Ja. Okej. La Paloma eller någonting och så hejar jag på lite. Ramp, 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 ramp. Ingen marschmusik ikväll. Ja, det var Lacho. Tack ska du ha. Mm.
Ska du inte dansa, Gris? Nej. Jag har ju ingen lust. Ja, så där. Jag är så dålig på att dansa. Fan, skit i det. Jag kan inte dansa heller. Det är bara upp och hoppas. Det är inget som märker. Ska jag stöta upp en fjällår? Nej, det blir. Jag har kul ändå. Jag bara fördärva nöjet till flickan. Och så blir de arga på honom och surar och tittar efter andra. Hör vad han har fått för sig. Nu ska jag fröjda min blondin. Det är god som. Jag ska göra reklam för dig. Nej, låt bli. Nej, fortfarande. Hallå där! Var jag som såg mig först? Men lilla jag! Mamma. Ja. Men snälla, ni var lite tysta. Shh. Kom ut här i köket. Ja. Shh. Du, jag mår lite kyvis i kappsäcken nu. Tror inte mamma har någon liten jävel som droppade i skåpen? Jo, det ska finnas. Vad fan menar du med det? Vadå? Kyvis i kappsäcken. Ont i kistan. Måste man där jävla knorrhanen? Ja, du tog min konjak också. Är du. Om man ska välja att skylla ont i kistan på knorrhanen och folkkonjak. Väljer jag nog knorrhanen. Nu sätter jag den. Det svider så förbannat konstigt skattgångar. Trodde du mamma hade en liten jävla? Jo, det finns, det finns. Ja. Sitt nu bara ner och var lite tyst. Ja, shh. Det är ju tyst. Jag säger ju inte ett knäpp. Nej. Grisen, du som är studerad, har du någon så här uppslagsbok? Uppslagsbok? Ja. Fan. Du, vad vill du ha egentligen? Först så ska du, först är det sprit, sen ska du ha en jävla uppslagsbok. Bråkig? Ja, men för fan inte bråkig. Jag är hungrig också. Jag har någonting att käka, så vill jag ha en borst och en bira, alltså. Va? Jag kan inte ta reda på en sån här uppslagsbok. Vad vill du ha reda på? Jag vill ha reda på vad knorr har ni. Det ska inte vara så märkligt. Snälla, du var lite tyst nu så inte min mamma vaknar. Så här finns då lite sprit någonstans. Han är inte klubb också. Ja, men sits nu, snälla du! Du freser upp i panna bara! Jag ska dra upp knorr har ni åt dig. Pesh! Du, Loffe. Nej, det är fan min kärring. Du. Här finns det grejer. Kärring. Loffe, här är det. Loffe, vad är det? Men, du vill jag reda på vad knorrhane var. Jag vill leta lite och få en borst och en bira. Håll i honom. Loffe. Kom nu här. Det finns ju. Kom och sitt nu här och håll käften. Jag sitter ju. Kan inte du föra att jag är lite bildningstörstig? Jag vill veta vad knorrhane är. Vet du det? Jo, men vi sitter här nu. Ja, vi sitter här. Hej! Nej, äta om borst om bira. Utmärks genom stort pyramidformigt såväl ovan som på sidorna benklätt huvud. Kroppen är täckt av mycket små fjäll. Bröstfenorna är de stora med tre fria ledade tjocka strålar, vilka tjänar både till att krypa med på botten och så som ett slags känslorgan. Kryper ni även? Va? Åh, mesta aset sa att det var fisk. Hur det knorrande lät det åstadkommes, som arten av detta släkt ofta låter höra. I N.A. med säkerhet avgjort. På sidan beväpnad med benknölar. Benknölar? Nej, fy fan. Nej,
Nej, låt bli! Det är ju mammas konjak. Men herregud! Åh, gudskelov är det du. Vad har hänt? Jag trodde... Jag tänkte ringa polisen. Åh, jag är visst alldeles vimmelkantig. Ja, det är jag också. Vad är klockan? Åh, det är stora tid. Hon är kvart över ett. Men vad i hela fridens namn har hänt? Krogen stängde. Men vad är det? Vilka är det här? Det här är mina kamrater från inkallelsen. Vi har varit tillsammans ikväll. Ja, det här är ingenjör Hansson som är stabsfri. Och det här är... Knurrohane! Elof Olsson. Men ska inte dina kamrater... Nej. Jo. Men klockan är över ett. Ja, men det är mörkläggning ute, så vi törs inte gå hem. Så, ja, men herregud, dina kamrater kan väl inte sitta här hela natten? Jag menar, vi måste ju få lov att komma lite till ro. Ja. Världen här blir så irriterad om det är minsta uppståndelse här i huset. Ja, men vi ska vara tysta som möts, det är en sak. Ja, jag ska säga som det är faktiskt. Ja, vi blev faktiskt lite matförgiftade på restaurangen där vi var. Ja, det var nog konstigt du åt i sig. Och sen var det faktiskt jag som övertalade lilla Svante här att vi skulle gå hem och ta en liten bit i köket. Ja, jag liksom. Vet faktiskt inte om vi har någonting att bjuda på. Ja, jag tänkte spana in i skafferiet lite grann här. Så tänkte jag sätta igång och börja dyka lite så smått. Ja, ja, vi är så små i maten så. Vi är bara lite småsvulta. Ja, efter de där dumma fiskarna vi åt. Knorrhane! Han säger så. Ja, han är inte ens godkänd som fisk bland sina egna. Nej, nej. Han kryper på alla fyra på botten. Så. Och den har regeringen bestämt att man ska äta. Ja, fast jag vet faktiskt inte vad vi kan avbjuda. Ja, det finns för alltid någonting vi kan fräsa upp lite grann. Så. Men då hoppas jag att mamma gör sig... Åh, förlåt. Fru Berglund gör sällskap. Nej, nej, tack. Nej, jag ska gå och lägga mig. Men jag tror kanske att jag... Att jag har en liten konsert. Ja, nu ska vi inte äta er i huset än. Vad håller ni på med? Va? Ja, du drog ner faktiskt ner en lite disk här om du kommer ihåg. Det gjorde jag faktiskt det. Titta! Där står en flaska konjak! Var kom den ifrån, va? Du, det är bäst att ställa tillbaka den där du tog den. Ja, lilla mamma, om jag får säga så. Mm. Nu ska man inte hålla på och äta upp mat för varann i tidigt som dessa. Nej, det ska man inte göra. Så jag tänkte att jag kanske kunde få lämna lite ransoneringskort. Som jag av en händelse har fått lite överskott på. Oh. Ja. Ja, här finns lite av varje. Ser ja, du? Visst. Här. Mycket godis. Ja, ska vi se här. Här har vi en massa fina saker. Ska vi se. Ha. Här har vi lite smör. Ja. Ja. Och här har vi lite ägg. Ja då, här ska vi se. Oj då, här har vi en exklusiv sak. Ja, det är inköpskort det. Ja. För bensin till personautomobil. Ja. Åh, det är fint. Det är Svante, lilla. Be dina kamrater hjälpa dig att duka. Så ska jag titta vad jag kan hitta för någonting. Ja, det skulle vara någon liten viktning då kanske, va? Jag vet. Lite fin sill som jag har lagt undan, va? Och steka lite sidfläsk. Ja, det var väl inte igår så... Nej, jag kan tänka mig att det skulle smaka. Ja, rumsul i mamma. Jaså, du har en personautomobil. Det ska du bli rom. Ja, då sätter vi fart här på hela balletten. Vi kan fräsa upp fläsket i läppen typ. Jag har kuponger till det också. Det kommer ni igång den där. Ja, det tror jag visst. Ja, om vi steker lite ägg så har jag faktiskt en samling såna här dagkort. Ja, visst. För besök hos andra hushåll. Oh, ja, då tar vi väl lite ägg också. Gör det. Nej, kanske inte. Ska vi inte ta ringa polisen i alla fall? Nu tar vi öppna fönster och släpper ut stekhotet. Nej, nej, nej. Oj, oj. Ja, den grejen, lilla loppet. Svante, lilla röring. Tror du att dina kamrater skulle vilja ha en liten snaps?
Va? Ja, vad säger ni grabbar? Ja. Ja, det går väl bra med pilsner va? Ja. Ja, det är klart det är lite kallt förstås. Ja, det, men det är väl synd att ta bort det. Ja, så är det mörkläggning, det är mörkläggning. Ja, man blir lite rolig. Ja, jag ska gå in och titta. Jag tror att jag har satt undan en liten flaska. Ja, lilla Svanta, han har väl inte någon motbok ännu va? Ja, jag tar nog faktiskt ut det lilla han får. Alltså, ja, jag brukar ta ut mina skvättar också. Ja. Ja, det är ju en medborgerlig plikt som man måste följa. Ja, det är mest med tanke på att vi forskar på. Ja. Just det. Svante, lilla. Svante, du vet vad pappa snapsglas stod. Ja, lilla mamma. Ja. Det var jättefint. Mm, ja. De här killarna var inte dumma. Nej, de satt som en snygg. Men vi ska väl inte glömma äggen. Nej, det ska vi inte göra. Åh, oh, vilka små gosa ägg. Mm, de har väl fräst upp i läppen till. Här får man allt bra. Ja. Det är fantastiskt, va? Ägg och sidfläsk, ja. Mitt i natten. Ja, det smakar faktiskt bra. Jävplåta. Mm. Oj, oj, oj. Ja, du har också. Och så en liten dragnagel. Oj, oj, oj. Ja, det går bra. Det går bra. Fumla inte nu, Gisse. Va? Ska vi ta den här, va? Ja. Ska vi sjunga? Ja. Jag kan en alldeles ny uppvisa. Ja, visst, fantastisk sak. Den går så här. Hilan går, sjöng hoppade vi alla går, sjöng hoppade alla ner. Och den som inte hela tar han eller inte halva får. Hilan går! Oj, oj, oj. Sprit med sprut. Sjöng hoppade alla ner! Det var en liten härdad morsa då. Viola heter jag. Ja, Viola. Loppe. Tack. Ska du ha.